Välkommen tillbaka här till Lumber Tycoon 2. Timber! Jag låter att träna på att spola rakt över min bas, det är perfekt. Dagens plan här är att tjäna ihop lite pengar på morgonen och försöka köpa den bästa yxan i Woods of Rust. Det här är en ytterst dålig idé, men på något sätt så faller inte något av när jag kör med så här konstiga släp. Hur som helst, sen ska vi i alla fall köra upp till vulkanen och försöka skaffa vulkanlavaträd eller vad de heter. För att de ger sjukt mycket pengar, så jag tror att det är en väldigt, väldigt bra idé. Men då så kör jag genom lava och sånt, så att det är high risk, high reward. Den här får inte plats här i, va? Nej, vi måste köpa sågen för 80 000. Då kan vi använda vilka bitar vi vill. Men nu så, den här biten kan vi köra in. Och det är liksom plankorna som är värda mycket, så att det är klart vi vill försöka ha dem. Oh, vänta, det är inte en planka. Men vadå, det är klart att det här kan bli en planka. Det är bara att stoppa in den där. What? Det blir inte en planka. Varför? Ska jag köra in den här kanske? Det kanske är för liten för den andra maskinen. What? Nej, det är något fel med det här. Jag måste ha träsorter som inte går med så här dåliga sågar. Men det är jättejobbigt, för att jag hade inte fällt det här trädet på min bas om jag inte kunde liksom göra det till plankor. All right, bort härifrån. Jag vill inte ha något med det här trädet att göra. Oj, bort från min bas. Här, vi köper ett körsbärsträd istället. Det här vet jag funkar. Och nu är det ganska mörkt här på natten. Jag tror vi går och köper en lampa. God kväll, Tom. Här har vi en liten lampa. Yeah, nu kan vi lysa upp hela stället. Det här är planen då. Så först och främst ska vi dela upp hela trädet i massa små bitar. Sen konverterar vi allt virke till plankor. Sedan är det bara att lasta upp allt och köra bort det till försäljning. Alltså vi behöver verkligen en större bil. Den är för 19 000 skulle underlätta livet en hel del. Det här måste räcka för att köpa yxan. Oj, det är också en sak. Vi kan göra ett öppet släp med den andra bilen. Och då kan man liksom bara köra och bara knuffa ut allt trä. Right, nu har vi i alla fall råd med den där bästa yxan i Woods of Rust. Men jag börjar tvivla lite på min plan när jag skriver ärlig. För att om jag inte ens kan fixa den där träsorten, då kommer inte mina sågar funka på lavaträd. Så vi måste nu uppgradera både vår såg och även skaffa en ny bil innan vi kör upp dit. Men nu har vi i alla fall den här yxan, så det borde ju underlätta processen lite grann. Oh, kolla här. En silveryxa. Jag tänker att vi går och lämnar av våra andra yxor. Kolla, vad ska jag liksom med de här två till? Här, vi har en sån här yxgravplats vid min skylt. Alla använda yxor. Men vi kan väl vara lite så extra greedy då. Vi går till alla cherryträd och så tar vi bara liksom de stora bitarna. Kolla här ska ni se. Den här biten, det är den man vill ha. Vad ska jag liksom med de här små grenarna till? Det är lagom slöseri med resurser, men det är ju bara ett spel. Så det gör inte så mycket. Kolla här, nu har vi en av toppkvalitetbitarna så att vi kommer tjäna mycket mer per block. Nu när alla bitar är så här stora så är det mycket mindre arbete att slänga av dem på wood drop-off. Och det tar oss alltså till 2154. Visst är vad vi gör hörni, vi kör upp lite mot berget. Vi ska inte liksom gå upp till lavaträd ännu, men jag tror att björkarna kan vara värt vår tid. De här växer ju på lite jobbiga platser och de är ganska smala, men jag tror att värdet är högre än cherry, så vi tar björkträd. Timber! Timber. Okej, det här trädet föll inte alls. Men det är inte så små plankor ändå. Åh, timber. Nej, jo. Jag håller på att ramla av från klippan där. Kolla, det här var inte så illa alls, va? Nu frågar om min maskin kan jobba med björkträ. Upp till bevis nu då. In med den där. Snälla, bli en planka. Nej, den åker ut. Åh, då är det fasta tid för att... Alltså, de här är ju värdelösa om jag inte kan få ut något av dem. Jo! Vänta, okej, vänta. Jag tror att jag hade på för stora bitar kanske. Så de som inte går igenom, de får ju kanske klippa isär eller så. Men det här funkar ju visst. Ja, det fungerar. Kolla vilka fina bitar. Ja, precis. Den här är bara för stor. Det är jag som har tänkt fel hela tiden. Då splittar vi den i tur och så är det bara att stoppa in den igen. Dessa ska vi nog kunna sälja till ett förmånligt pris. Oh yeah, mer än 3000. Ska vi prova med det här trätt igen då? Om vi, oj, oj, nej, och inte in. Vi ska dela upp det. Det här kanske fungerar. Ja! Ja, men då så. Så jag fortsätter hugga träd, skaffa plankor och sälja dem tills jag har 19 000. Och sådär ja, då har vi mitt... 18 000. Okej, så gott. Ja, men sådär. Då har vi 19 000. Det tog ungefär en timme att skaffa det, men nu ska vi bort och köpa den här bilen. Det här är förmodligen den bästa investeringen vi kan göra, för att det är dyrt, men den här kommer hjälpa oss extremt mycket. Okej, då måste vi bara köra hem med den här lodan. Kommer vi ens få plats med? Det är inte lika stor som hela tomten. Okej, vänta. Vi gör då så här, vi flyttar på den här. Vi får liksom stapla lite här tills jag har köpt mer land. Nu snackar vi, alltså vilken uppgradering. Och som jag sa tidigare så kan man alltså fälla bakluckan här så att vi kan bara skyffla ut allt sen när vi har det. Men nu gott folk, är det dags för oss att köra upp till vulkanen. Så tur är så är den här bilen extremt snabb, så det här borde inte vara några problem. Men om vi faller i lavan eller dör, då förlorar vi yxan och måste köpa en ny bil för 380 och det är lite jobbigt sådär, så att vi ska inte misslyckas. Okej, hörni, here we go. Så man tar alltså skada så länge man är i det här
området. Och sen är det också stora stenbubblingar som kommer rulla ner här för backen. Så det gäller att vi kör försiktigt. Oj, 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 vi verkar vara på en ganska lugn. Wow. Ganska lugn väg hittills. Jadå. Och sen... jag skulle inte gärna sådär. Men vi har klarat det. Inga problem. Halva livet är det. Men här har vi dem. Ohoho, lavaträd. Vi ska väl ta börja med att hugga ner dem helt enkelt. Ohoho. Och där ser du faktiskt taktiken vi kommer använda. För vi ska bara kasta ner dem här för backen nu. Kom nu, lilla lavaträd. Yes. Ner med dig. Och ner med den här lilla grejen. Det var som sagt tradition att surfa ner med ett lavaträd. Då har vi bara sista problemet här och det är bilen. För man hade kunnat köra ner samma väg som vi kom upp. Men det är lite av en risk. Så vi kör ner så här och hoppas nu att vi landar rätt. Oh, let's go! Oh, vi sparar så mycket tid för det där. Då är det bara att börja dela upp dem här. Nu är det här rejält maffiga bitar och vi har ju som tur är plats i vår truck. Däremot vet jag inte om vi kan göra plankor av det här, så att vi får hoppas att värdet ändå är högt nog för att vara värt tiden. För kan vi tjäna pengar ännu snabbare än tidigare, då kan vi snart köpa den där för 80 000 och då kan vi fixa plankor av det här. Så där, alltså det känns så bra att äntligen ha ett släp med lavaträ. Here we go, hur mycket är ett sånt här lastvärde? Nu har vi 36 spänn så att det är väldigt enkelt att se värdet direkt. Ohoho! Det är typ 100 spänn per bit. Det är ändå ganska bra. Så ja, vi fick alltså 1300 ungefär. Det var inte jättebra om jag ska vara ärlig. Men det hjälper oss i alla fall att boosta och så kan vi köpa en ny såg och grejer. Men kolla, det är kanske de här små bitarna vi ska ha. Det är de vi kan göra till plankor. Upp till bevis, får ni plats här i? Åh, den får plats där i. Ja, okej. Då är inte det här lika stort problem som jag trodde. För att plankorna vet jag, det är de som har riktiga värdet. Ja, men kolla, vi fick en ganska bra harvest ändå. Och jag vet, man skulle kunna säga att man slicear stora bitar och sen lägger man dem på snedden. För då får de här plats liksom. Men jag tror inte att det är värt tiden ärligt talat. För att det blir liksom väldigt små bitar. Men all right, vi tar och lastar upp det här så vi ser om vi kan sälja det. Hörrni, det här är en riktig moneymaker. Vi är redan uppe i snart 5000. Nej. Jag tänker att vi ska prova på den här stora biten. Är den här för stor eller? Jag tror att den är för bred till och med, vilket är helt otroligt. Ja, det är verkligen på håret. Nej, vi får nog sälja den som den är. Och här har vi sista lastet. Ja, men då så. Efter en del samlande och en hel del bara spillor så ska vi nu sälja det sista här. Och nu borde vi ha råd med den nya sågen. Okej, så att det här är ju inte liksom 86 000 kronor sågen, men den för 11 000. Här har vi den. Ja, det kanske inte är den bästa sågen, men jag tror att det kan vara en värre investering. Det där svider lite i plånboken faktiskt, men tack så mycket. Då har vi alltså en Somax 1. Jag tror att vi gör så här faktiskt. Vi tar bort vår första såg. Oh. Och så flyttar vi på den här bilen. Och så ska vi placera ut den här. Typ där. Okej, jag sparar några bitar här. Jag ska bara lägga till konvejen på den här. Så. Och så ska vi se nu. Får vi plats med stora bitar? Yes! Då slipper vi någon spillo. För att tidigare har jag behövt liksom skippa de här stora bitarna och bara sälja dem som de är. Men det verkar så att allt det här får plats här. Så att det här är... Oj, oj, nu håller min bil på att paja sönder här. Oj, det har varit väldigt låga plankor. Oh. Okej, den här är fortfarande för stor alltså. Men det kan vi fixa genom att bara såga isär den. Och tala om sågar. Tänk att hålla till motorsågar. Det finns så här stora bladsågar såklart. Men fatta en motorsåg och springa runt med. Så här som en Lumberjacker 1. Alltså, jag har gjort för långa plankor in. Okej, det funkar. Jag vet inte om vi ska försöka investera i den som kostar 86 000. Eller om vi ska försöka bygga ett system i nästa video kanske. För att som sagt, vi har de här sågarna. Och de kostar 12 000. Det skulle vara nice att sätta upp en sån. Så man kan liksom dela upp bitarna i lika bitar. Och sen ja, ha ett rullband som kör upp allt på släpen och så här. Liksom en helt automatisk såg. Men med det sagt har ni tänkt att vi nöjer oss här med dagens video. Glöm inte att lämna en like innanför. Prenumerera på kanalen om ni vill se mer. Så hörs vi imorgon i nästa video.